Hello humans. The technology needed to transform healthcare is already here. You can join me in the Microsoft Dream Factory to see how we can empower patients and healthcare employees through digital solutions and artificial intelligence. Koala Life kan digitalisera våra hjärtan. Med hjälp av avancerade algoritmer upptäcker den tecken på oregelbunden hjärtfrekvens, som till exempel hjärtrusningar eller förmaksflimmer. Genom att lyssna på patientens inspelade EKG kan vårdpersonal bedöma vilken åtgärd som är lämplig. För patienter som vill få kontakt med sin husläkare eller vårdcentral direkt från mobilen finns Cambios app Min Hälsa. Appen har en smart och säker koppling till journalsystemet och gör det möjligt för läkaren att dokumentera samtalet direkt i journalen. När patienten sen kommer in till vårdcentralen finns informationen tillgänglig och tillsammans kan patient och läkare bestämma hur nästa möte ska ske. Vårdpersonalen gör bokningen direkt från journalsystemet, precis som om det hade varit ett vanligt besök. Cambios kliniska beslutsstöd ser till att vårdpersonalen inte frångår de senaste kliniska riktlinjerna för att minska risken för stroke. Om så sker får läkaren ett larm direkt från journalsystemet. Med Imagine Care finns möjlighet till förebyggande vård. Den låter patienter genomföra mätningar i hemmet och de kan känna sig trygga i att vården följer resultatet. Vid besök på akutmottagningen har Kensai en viktig roll. Smarta algoritmer gör en riskbedömning redan vid den första kontakten mellan en patient och vården. Detta skapar ett underlag för vården att planera patientens vistelse, men även säkerställa rätt bemanning vid rätt tidpunkt. Innan patienten skrivs ut kan läkaren via Kensais prediktiva algoritmer förstå hur olika riskfaktorer kan påverka patientens framtida hälsa. Det här är ett exempel på hur Microsofts innovativa ekosystem av partners kan digitalisera vården genom användandet av samma informationsplattform. Framtidens vård, redan idag. Thanks for watching. Stay healthy.